Veckans sparpodd gästas av entreprenören och investeraren Petter Hedborg. Han driver företaget Modular Finance och det blir en hel del snack om ägardata och MFN, men vi pratar massa investeringar, koncentrerad portfölj, hur hanterar han likviditet och vad är det han eftersöker när han jagar spännande case att investera i. Det blir ett nördigt aktieavsnitt. Nu tar vi kör igång. Välkomna! Sparpodden. Denna vecka kommer det bli säkert en hel del aktiesnack. Lite eh, företagande och entreprenörskap. Jag sitter nämligen här med Peter Hedborg. Välkommen. Stort tack. Du, det är jättekul att ha med dig. Här. Jag tänker så här, introducera dig för lyssnarna. En del kanske känner till modular finance. Kanske framför allt då holdings, tack. som äger eh, datatjänsten. Ja. Även eh, MFN. Där sänder ni, eller har ni möjlighet att för bolag, sända ut sina pressmeddelanden. Ja. Det är ju såna här investerartjänster mm. som eh, jag tror att ganska många ändå använder. Mm. Och det är ju ett företag som du driver. Exakt. Och eh, ja, men, din egna pitch då, vad, vad gör Modular? För nu sa jag några av produkterna snarare än bolaget. Ja, Nej, men för, för, för att använda väldigt eh, populära uttryck så är vi faktiskt på riktigt ett, ett fintech-SaaS-bolag. Det, det är finansiell teknologi, mycket databaserat och så säljer vi ju alla våra produkter på abonnemangsbasis. Så att, så att det är, Software as a service eller någon typ av dataström as a service. Och kunden är? Kunden är vi har två affärsområden, ja. ungefär hälften hälften. Men vårt ena affärsområde är bank och finans. Så att Alla stora banker i Sverige och internationellt som handlar i Norden, vi har ett nordiskt fokus. Även alla stora institutioner, fondbolag, ja, you name it. Även finansiell media och, och, och regulatoriska aktörer och så vidare är kunder på den delen som då heter bank och finans. Och, och där pratar vi att kanske för börsnoterade bolag, de kan ju föra lite insiderlistor och liknande? Ja, den har vi ju i andra okay. affärsområdet. Så att, så att bank och finans där säljer vi primärt den produkten då som heter Holdings, som vi ja. började med. Som är en webbaserad databas för, för framför allt ägar och flödesdata. Uh, och sen så har vi en produkt som heter Dataflow, som är samma data fast i API-format. Så att vi, vi ser ju fler och fler banker men även institutioner eh, som börjar vilja liksom komma till nästa nivå i sin digitala utveckling och få in data i egna system och så vidare. Så där kan du köpa liksom, skräddarsydda dataströmmar för att göra egna grejer med, med den datan som vi jobbar med. Då. Och det är ägardata? Det är ägardata i grunden. Det är det som vi liksom är allra bäst på. Det är allra svårast. Men vi har också insynsdata, återköpsdata, eh, pool data lanserar vi nu. Eh, vi har blankningsdata, vi har corporate governance-data, alltså andel eh, kvinnor i styrelsen eller medelålder i styrelsen eller, eller eh, hemvist på, på de personerna som sitter i styrelsen. Så allt som är kopplat till att äga aktier från massa olika perspektiv finns i den databasen. Fast typ inte kursdata och sånt där? Eller? Nej, eh, vi har kursdata, men det är inte liksom nej. vårt fokus. Så att absolut, nej, det, det fokus är fokus väl, väldigt väl, väl nischat och fokus på ägare och flöden. Så de två produkterna ligger i det som heter bank och finans och är knappt halva bolaget. Så Holdings är inte längre den största produkten, vilket många kanske tror. Och sen vårt andra affärsområde då heter noterade bolag. Så det är egentligen IR-produkter, där IR står ju för investor relations. Så vi har fyra olika produkter i det affärsområdet. Ja, Och där var det så ägar insynslogg och lite sånt? Yes, den största bruten heter Monitor. Ja. Så det är också fokus på ägardata. Men det handlar också om att liksom logga de investerarmötena som du har. Så vi försöker digitalisera hela IR-arbetsflödet för ett noterat bolag. Så till exempel i Sverige så har vi Drygt 70 av alla large cap-bolag använder vår produktmonitor. Okay. Och det de gör då är att vi tar att SKF är och träffar ett amerikanskt fondbolag. Då kan de logga det mötet och koppla det till, till vederbörande ägares innehav. Så att man kan få en push i mobilen när de har ökat eller börjat minska eller fått en ny blankare. Så vi kan liksom få IR-personerna att komma mycket närmre flödena och ägarna, och kunna jobba mer aktivt med ja. sin bilder. Och 70 av large Ja, i ja. Sverige. Och så börjar det hända en hel del, både i Finland och Norge. Så att, wow! Ja. Så den är störst. Sen har vi MFN. Ja som ju då en distributionstjänst för pressmeddelanden. Så att Varje noterat bolag måste... Det är egentligen vår enda must have-produkt. Så Alla noterade bolag måste ha en distributionsmotor för att skicka ut kvartalsrapporter, regulatoriska pressmeddelanden och det finns massa krav på dem med samtidig spridning och publicering. Att de ska gå ut i alla kanaler och så vidare. Så Det byggde vi upp nu för, för några år sedan och har fått en väldigt, väldigt stark position. Och Nu under de senaste månaderna när det har varit IPO frenzy, så har vi faktiskt varit starkast av alla aktörer. Eh, så det känns riktigt, riktigt kul. Men hur, hur funkar den pressmeddelandemarknaden? För om ett bolag inte går via er, ja. kan jag då som använder MFN ändå se deras pressmeddelande? Ja, men det, är det, som, det, det vi gjorde när vi lanserade ja. MFN var att vi tänkte så här, okej, okay, här finns två olika intressegrupper, två olika behov kan man säga. Det behovet som vi tänker ta betalt för det är att sälja till bolagen. Ni behöver ett smidigt, enkelt verktyg för att skicka ut era pressmeddelanden. Eh, där var det man, man saknade just ett smidigt arbetsflöde. Det är extremt läskigt och jobbigt och stressigt att skicka ut ett pressmeddelande. Jag har gjort det själv. Mest testmeddelanden, eh, men också något skarpt. Och, och jag får liksom handsvett och skakar och man är jättenervös. För alla kommer se det samma sekund sen när det går ut. Eh, så där var det mycket att, att förbättra arbetsflöden och fullproofa olika grejer i produkten och så vidare. Men sen så insåg vi att det andra, eh, liksom, den andra sidan av det, mottagarsidan, där du och alla andra nördiga investerare finns, ja. Där var det väldigt många som tyckte att, att det saknades en liksom go-to-place för att läsa alla pressmeddelanden för nordiska bolag. Självklart kan man ju vara inne på, på i, i er plattform på Nordnet eller på Avanza eller på, på, på en massa andra plattformar. Men det blandas upp med, med, med annat och, och kanske inte riktigt lika lättnavigerat. Men det är en större, ett större uppdrag. Ja. Eh, liksom. Så det vi bestämde oss för att vi, vi, vi lanserar en väldigt, väldigt nischad, eh, dedikerad eh, en icke-annonsbaserad plattform där vi visar upp alla pressmeddelanden för alla bolag i Norden. Ja. Nothing more, nothing less. Så Det är vad många liksom känner till MFN ja. för, MFN.se. Det är egentligen bara ett, liksom, ett, ett sätt för oss att, att försöka bidra med, med transparens så att vi verkligen genuint tror på att man framför allt som investerare ska läsa pressmeddelanden och rapporter. Ja. Så det, det är ingenting som vi varken idag eller i framtiden tänker försöka tjäna pengar på. Vi har väldigt väldigt stora besökstal på den eh, sidan nu. Men jag tycker för, för en eh, investerare som vill ha koll på sina bolag, då är pressmeddelanden AO och Här har man ju ändå en fantastisk tjänst. Du kan antingen gå till mf 5se ja. Du hittar det i Börsdata om vem ja. som använder den terminalen. Nordnet, Avanza, ja. tar vi in feeden. Ja. Och, och för mig som användare så är det bara gratis. Ja, precis. Otroligt schysst. Det är tanken. Och... Vilka mer produkter riktar sig till privatpersoner? För Det här, är ju, för det här blir ju en produkt för privatpersoner, men det är mm. inte det ni har intjäning Holdings är ju också en populär tjänst, men den är inte mot privatpersoner. Den finns inte för privatpersoner. Så jag bara liksom kort avslutar, de andra produkterna som finns då. Vi hade Monitor till IR-tjänsterna, vi hade MFN. Vi har också en tjänst som heter Datablocks som kommer vara delvis säga, gratis och för dig som konsument. För det vi gör där är att vi bygger moduler till de noterade bolagens IR-sidor. Så att man har varit väldigt van vid att när du går in på Investor Relations, så ja, du hittar du rapporten, men all annan info är mer så här schablon, placeholder, en kursgraf. Ja, den kollar jag ändå på Nordnet. Liksom. Ja, ja. Men där försöker vi ta nästa steg med alla de modulerna och försöka bidra med information som faktiskt mm. ingen, inte finns någon annanstans. Ja. Så den heter Datablocks. Så det är lätt för när de ska bygga sin hemsida så kan de bara... Liksom yes. Någon html Ja, det är pl olika plugins ja. och olika moduler som de kan skjuta in och få uppdaterad ägardata, insynsdata, pools och det kommer massa coola grejer framåt. Och Sen så har vi då en sån här loggbokstjänst för MAR också. Så Det är de fyra produkterna vi har. Sen så har vi än så länge inget uttalat affärsområde mot B2C, alltså mot konsument. Men däremot så annonserade vi ju Ja, när var det nu? För några månader sedan i alla fall, att vi har investerat i börsdata. Så vi är en yes. stor stor minoritetsinvesterare. Och det är ju en B2C-tjänst. Ja. Vad vi gör med det får vi väl se. Men det kommer nyheter här under hösten, kan jag ja. säga. Ja. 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 Kopplat till det samarbetet. Ja, jag, och jag vet att många andra, är otroligt spända och intresserade av att höra vad detta kommer att mynna ut i. Ja, och det är extremt kul. Alltså, George... Och Henrik, men det är framförallt George jag har liksom närmast kontakt med, är en av de personer jag liksom ser upp eh, ja. så oerhört till. Alltså det är hans, hans arbetsmoral och, och hur mycket han brinner för att skapa värde för sina användare har jag inte mött från någon annan. Sen har inte han byggt det största bolaget i, i Sverige och inte tagit in massa pengar. Han har faktiskt inte tagit in några pengar alls. Så han får inte de största rubrikerna, men, men vilken entreprenör! Alltså. och Den utvecklingstakten de håller med den, de, de små resurserna är, är helt otroligt så Vi är väldigt eh, sugna på att berätta mer eh, kring vad vi har gjort ihop. Då. Du, det här ser vi fram emot. Och det som är, så för mig som utestående, som använder tjänsterna så är det så väldigt tydligt att de är både för George och dig ni är investerare i grunden. Ni mm. förstår en investerares behov, tankar, idéer och ambitioner. Ja. Och Detta produceras ju sen i de produkter och tjänster ni skapar. Yep. Eh, jag hör ju på dig, du har en fantastisk entreprenöriell ådra också, i kombination med att du är verkligen genuint investerarintresserad. Det det, jag tror att det är då magin uppstår. Och Det är väldigt kul att se. Ja, men det, det är ju liksom få förunnat att få jobba med någonting där vi självklart vill skapa värde i våra bolag, men det är genuint också så att vi vill försöka skapa värde för kunderna och våra, våra liksom investerare där ute och, och försöka skapa produkter som gör dem till bättre investerare och få bättre informationsunderlag. Vi tror att väldigt många kan eh, göra mer, göra bättre med ett bättre och tydligare informationsunderlag. Det är det vi försöker bidra med. Du, jag insåg, in, in, när jag introducerade dig... Jag, ville, jag hoppade bara rakt in i Moduler. Mm. Innan du drev modular, för Nu har ni ändå drivit det här bolaget ett gäng år. Ja, det är väl nu sju och ett halvt år. Och sånt där, så ja, det, är, blivit det, det är bra ja. jobbat. Och ni har byggt det till en bra storlek på bolaget. Så. Ja. men Visst var det Introduce, ja. uppdragsanalyser? Precis. Du började det, det, med. Vi, vi, vi kallade det inte för uppdragsanalys, då, utan vi kallade det för det analysverktyg. och, och ja. Det var ju liksom det det var i mångt och mycket. men jag Pluggade på, på Hans här i Stockholm och träffade Måns. Båda var liksom superaktienördar. Jag jobbade lite extra då på Börsveckan när Peter Benson fortfarande var, var chefredaktör och insåg att liksom, de bästa bolagen har fulast yta. Och de sämsta bolagen har snygg och glattig yta, ja. lite så, liksom, enkelt uttryckt. Så att Vi ville försöka bygga någon form av liksom mötesplats och plattform där vi hjälpte de här bolagen som, som prioriterade sin affär och inte Investor Relations. De är riktigt små. Ja. Det som vi internationella mått med att kalla för nanocaps, men nanocaps och microcaps. Eh, att få liksom en standardiserad produkt att introducera sig själva för nya investerare. Ja. Eh, så då, men kunde var under bolaget och de betalade för analysen? Absolut. Så att I det, i det, ja. liksom, i det så ska vi absolut ses som... Eh, ja, vi blev väl typ spelare nummer två efter Red Eye på, på uppdragsanalys. Men vi hade aldrig någon, varför vi inte kallade oss för uppdragsanalys var för att vi hade inga riktkurser, inga motiverade värden och inga rekommendationer. Uh -huh. så vi försökte bara hacka upp och göra hela analysen, men inte någon slutsats. Uh -huh. Det var liksom vår idé. Uh -huh. Att göra användare digitala formatet för det det var och inte bara pdf-analyser, liksom även om vi hade det också. Uh, så det startade vi på Företagsinkubatorn på, på Handels tillsammans och så drev vi det i vad blev det? nästan fem år ja. uh, och nådde väl upp till 120 noterade bolag som kunder. Och, och coolast så här efterhand... Det blev ett jättefint bolag, jättelönsamt bolag som vi sedan sålde då till Remium och nu har det vidare till ABG som äger idag. Uh, var väl att man fick vara med liksom när vi tog in Fortnox som kunder när de omsatte 7-8 miljoner kronor. Jag kommer ihåg Arkham som nu är utköpt. Det var liksom börsvärde på 150 miljoner. Alltså det var många ruskigt häftiga liksom resor så där som vi fick vara med och kanske bidra lite granna till att, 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 att introducera de bolagen till investerarmarknaden. Den är spännande. Hur Konsumerar du analys idag? Konsumerar du eh, Uppdragsanalys, Konsumerar du tvingar, jag, börsveckan, Jag konsumerar, ju tråkigt nog, väldigt väldigt lite analys. Eh, ja. jag, Varför? För att jag eh, försöker ha en så liksom, egen bild som möjligt på så mycket som möjligt. Och Det låter ju väldigt... liksom så här. Eh, Inskränkt och självgott. Det, det är självklart att det är nyttigt att se hur andra tänker. Och jag läser andra analyser, absolut. Men det jag lägger tiden på, för att det blir inte så, så mycket tid som, som man har över när man driver bolag och, och jag blev pappa förra sommaren och, och så där blir att just läsa pressmeddelanden och rapporter och prata med bolagen. Det är det jag tycker är allra viktigast. Eh, Analyser är ett fantastiskt verktyg eh, när man kanske är liksom lite bredare, när man är lite tidigare i sin investerarkarriär och så vidare. Men för mig så är det att läsa bolagets egna material som är det viktigaste. Nej, men, för det, här, det var varför jag ville ta upp det här, för att mm. det är lite intressant att diskutera. Man behöver ju som investerare, uppleva och ha en övertygelse i sina case. Ja. Alltså det är enda sättet att bli långsiktig. Ja. Och Läser man bara analyser och inte tänker själv, då blir det rätt att man kanske vänder kappan efter vinden. Går det mm. bra, så är du nöjd. När kursen väl faller, då kanske du säljer i panik. Ja. Och jag upplever också att ju det där att i, I början så var det rätt tacksamt att få analyser för då får du mycket av informationen feedad till dig, men mm. du får också mycket av slutsatserna. Feedad. Ja. Och Det är kanske det du söker efter, att komma till slutsatserna själv. Ja, lite så. Och, och sen som... Vi kommer in på min personliga strategi, då, för ja. det är väl ändå det det handlar om. Varför, varför jag inte, eller varför jag lägger tiden på det eller det. Ja. Uh, och min strategi uh, är och har varit under de senaste tio åren, jag vill håller på med aktier nu i snart 16, uh, på, på en väldigt intensiv basis, uh, är ju att ha en väldigt, väldigt koncentrerad portfölj. Ja. Uh, det är så jag väljer att ta risk. Eh, och Det är på inget sätt en liksom holy grail till, till avkastning. utan Det finns hur många vägar som helst till bra avkastning. Du kan vara en superduktig eh, trader. och Då tycker jag man ska försöka hålla sig till det och ja. bli bättre och, bättre och bättre. Eller så är du superduktig på en bred portfölj med många innehav och kanske inte behöver gå superdjupt. Ja, då ska du göra det. Ja. Eh, men min väg är att jag har mellan fyra och åtta innehav, ofta fem-sex, som jag lägger fruktansvärt mycket tid på och där jag bara eh, försöker se till att ha rätt och ha koll. Eh, så att det, Nej, men, det handlar om att välja var man vill ta sin risk. Liksom. Och det är otroligt intressant. ändå. Alltså, koncentrerade portföljer... Det, det blir ju matematiskt rätt uppenbart. Har du en riktigt stark kandidat ja. eh, i portföljen har du då inte spett ut den och den bara utgör liksom 3 ja. Då får du inte så mycket av den extrema kursuppgången. Men har du 20 av portföljen i det bolaget, då får du verkligen åtnjuta. Exakt. Men det kommer ju med risken av volatilitet. Ja, ja. Nej, men alltså att ha en så koncentrerad mer. portfölj är en oerhört hög företagsrisk. Ja. Du får bort lite så här, ja, marknadsrisk. För Har du valt rätt, så kanske det inte spelar så jättestor roll om börsen är flat något år eller går ner 5 Har du en bred portfölj, så kommer du till slut träffas av den där marknadsrisken. Så att, återigen, det, det, det är ingen given strategi, så. men för mig så känns det helt givet att det är så jag optimerar min kunskapsnivå. och det är där Jag vill ta min risk. Jag är helt beredd på att jag kommer av min karriär få fel flera gånger ja. som innebär att en, en, en aktiekurs halveras eller vad det nu är. Men, men det är med i ekvationen. så att säga. Ja. Och det har inte bara att göra med för att jag till alla pris vill optimera avkastning. Utan det är också för att det är så jag tycker att det är roligt. Jag har inte tid att åka runt över Sverige och i vissa fall Norden och träffa företagsledningar i 15 bolag. Men jag försöker ha tid att träffa mina kanske då fem innehav ett antal gånger per år. Men det känns som, och jag kan själv uppleva det att, att man acceptera dåliga affärer. Det är, det är liksom the name of the game. Man mm. vet att det är så investeringar funkar. Men det jag själv kan ibland ha lite jobbigt med är att acceptera att jag har gått miste om andra bra. Mm. Om du har sex bolag i din portfölj... Mm. Du har ju garanterat några av dem. Kanske inte absolut, Det finns bolag som har gått bättre. Ä som du hade kunnat ha mm. satsat. Hur, hur, hur liksom hanterar du den? Ja, men det där var jobbigt i början, när man liksom var naiv och trodde att man skulle kunna pricka allting. Nu är jag så liksom medveten om att vissa branscher kan jag bara inte. Nej. Jag kommer aldrig få... Det populära ordet och begreppet conviction, alltså liksom en, en övertygelse som gör att jag kan hålla det här innehavet även genom två dåliga kvartalsrapporter eller när kursen oförklarligt går ner 25% på kort tid eller vad det nu är, då måste jag ju ha en liksom grundförståelse och bottnat i en, en, en åsikt kring bolaget. Så att det finns branscher och, och bolag som, som jag ibland vet kommer bli fantastiska Uh, vet jag ju inte. <laughs> uh, jag, jag verkligen serpa. tror. Men jag bara känner så här, men jag, vet, jag, kommer inte, jag, kommer inte, jag kommer inte hitta grundlugnet i det här innehavet. Ah, okay. uh, och då köper jag inte. Så det har jag i alla fall kommit så långt att jag har lyckats komma över. Att Jag har väldigt lite liksom, FOMO på aktiemarknaden nu för tiden. Även om det självklart drabbar mig ibland också. Uh, men jag har verkligen landat i det här att liksom, de bästa investeringarna är inte uh, alltid de casen som, som står med högst procentavkastning på en sån här tre eller femårslista. Utan det är de innehaven där du klarar av att syna en så stor del av den här resan som möjligt. Ja. Det finns så många vägar, som sagt, till, till riktigt, riktigt fin avkastning över tid. och Det handlar absolut inte om att du behöver pricka de allra bästa. Nej. Uh, för att Det är brutalt svårt. och framförallt att hålla dem länge är brutalt svårt. Nej, men det, det är ju compoundingen som är name of the game. Mm. alltså få en schysst avkastning över tiden och ja. sen compoundar ju det till att bli väldigt fantastiskt. Ja. Men, men det, ja, Nyckeln är som sagt att du får ut så mycket av den där femårsgrafen som möjligt. Ja. Uh, och Då sitter nyckeln ja. till mångt och mycket i ditt eget huvud. Ja. Och det blir så mycket enklare om det är ett bolag som du liksom verkligen tror på. Du kanske till och med liksom gillar och kan använda och förstår produkten. Du är genuint imponerad av företagsledningen och, och tycker att de har liksom rätt instrument och, och i bästa fall liksom äger aktier och långsiktiga och har de där liksom komponenterna eh, så att du kan rida det länge. Men, men hur gör du när du får den här när mån slår dig? Ja. Småduttar du lite i något bolag? Nej, då bara för att, eller? inte längre. Inte Nej. längre. Jag gör väldigt, väldigt få affärer. Jag ja. har liksom mina 5-6 innehav och, och jag är en liksom väldigt stringent investera på det sättet, även om jag tycker något har gått upp för mycket på kort tid. Jag håller inte på att liksom försöka skala på toppar och köpa på bottnar. Ja. Återigen, ja. med det sagt, det behöver inte alls vara fel om man är skicklig på det, men jag klarar inte av det. Ja. Jag är lite liksom binär där. Det är av eller på. Antingen äger jag det här eller inte. och, och Det är ju en sån här extremt bra regel att, att liksom, så ofta man orkar ställa sig frågan, hade jag köpt den här aktien idag? Ja. För det är det det handlar om. Det ingen roll vad det står att du har för gav alltså genomsnittligt ja. anskaffningsvärde eller hur många procent du har varit uppe i. Något innehav, det enda som spelar roll är ju hur kommer den här aktien gå och hur kommer bolaget gå från idag och framåt. Ja. Allt annat är ju helt irrelevant. Du kan använda det i din analys för att förstå om det finns en stabilitet eller trend. Eller vad det nu, men men liksom, avkastning har inget minne. Nej, Nej och den får man ju, måste man påminna sig om och om igen. att Bolagets aktier kommer, de skiter fullständigt i vad du, hur snett eller hur bra du ligger till. Mm. Um. Återigen, hade jag köpt den här aktien idag. Ja. Det är det det handlar om. Men hur ofta loggar du in och liksom kikar sådär? Är du ändå rätt... Det där har jag inte kommit över. för uh... Det är det jag försöker också. att Det är ju katastrof. Jag är ju inne absolut hela tiden. Okay, så. På, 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 på jobbet har jag ju liksom en skärm, ja. så. Och Sen så kan jag ju då skylla på att jag faktiskt jobbar med det här. Så Jag har ju en börsskärm uppe. hela tiden. Okay. Så att nej, jag är ju totalt men Det besatt. är ju otroligt och imponerande att du har disciplinen att inte göra transaktioner, ah. men nu ändå kollar det hela tiden. Nej men Det är ju också en väg till, till vad som har varit min, mitt framgångsrecept. Att jag försöker bevaka, jag bevaka kanske har de där fem, sex bolagen i portföljen ja. men jag försöker att hålla riktigt bra koll på ytterligare kanske 50. Okay, ja. där jag läser varje nyhet, där jag försöker följa flödena där jag försöker förstå vad som händer. För det är ju så... ju Alltså en investeringsmöjlighet kan verkligen dyka upp så där från ingenstans. Ja. Jag pratar inte särskilt mycket om enskilda innehav längre eftersom vi har, och anledningen till det är enkelt, det är att vi har väldigt många av dem som kunder. Och då, då blir det bara enklare för mig att säga ah, nej. Men en investering som jag gjorde för många, många år sedan som jag kan prata om, det var typiskt sånt där liksom, att det är bra att ha grundkoll med, med Fortnox. När det var ett bud på Fortnox, man försökte köpa upp, budet föll och då hade en massa arb arbfonder som, som ägde för att kursen stod ett par spänn under budkursen. Som då enligt sina mandat måste sälja. Så aktien var ner 30-40% direkt på det. Där har du ju liksom ett utmärkt läge att kunna ja. det bolaget i grunden. För där, liksom återigen, vet du att nu är det bara att, att köpa för allt vad tygen håller. Liksom. Ja, <laughs> ja det är Men... Okay, då är man lite nyfiken på vad har du för verktyg? Vad använder du i din analys för att hitta de här bolagen och hålla koll. Eh, MFN, då för att läsa pressmeddelanden. Ja. Låter det som. Ja. Eh, men vad, vad letar du efter när du analyserar bolag? Alltså det har blivit ett väldigt... så här, och Jag kan förstå det, men liksom lite och lite hånat begrepp på, på, på aktiemarknaden, här med magkänsla. Men för mig är nästan alltid grunden till ett nytt case Magkänsla. Och vad är magkänsla då? Jo, det, är ju liksom ett, det är ett aggregat av all min erfarenhet som jag byggt upp under åren. Jag började mina första tre, fyra år med en helt annan strategi. Jag var superaktiv och handlade fram och tillbaka och handlade det ena och andra och bolag som förlorade pengar. Och, eh, sådär. Och jag liksom, av allt jag har gjort har jag lärt mig grejer. Och Plötsligt så bara liksom faller bitarna på plats och så känns det i magen. Vänta nu, det här har någonting. Liksom. Så att Det börjar nästan alltid där. Så att Jag är inte den som liksom screenar fram eh, case normalt sett. Utan det är mer att jag, liksom, jag håller ögonen på, på flödet, det vill säga vilka nyheter som kommer. Jag använder Twitter på det sättet för en, liksom en sentimentsanalys och, och det ena med det tredje. Men plötsligt så, jag kan inte riktigt förklara det, men plötsligt bara här, Det här måste jag nu gräva i. Men, men vad är det du letar efter? Alltid lönsamma bolag. De har en produkttjänst, de tjänar pengar. Ja. Nej, men de ska ska vi skala upp det, att, liksom, det? Det är svårt att hitta en schablon, men det finns några saker som normalt sett jag letar efter. Och det är ju lönsamma bolag, som du är inne på. Ja. Så all, aldrig liksom... Ja, de här har en revolutionerande teknologi eller en ny... Nej, eller det, det blir för svårt för mig. Ja. Men Däremot så kan det vara bolag som förlorar pengar i början om jag liksom förstår att det finns en underliggande lönsamhet. Så Jag behöver inte vara helt kategorisk där. Ja. Men i grunden lönsamma bolag. Små bolag. Och när jag säger små bolag så är det att det i alla fall ska vara under 5 miljarder i börsvärde. Ja. Men det gör inget om det är kring 500 miljoner. Men det är väl liksom någon, någonstans i det spannet. Och då är det mycket för att, då vill du vill fånga dem tidigt och få hela den här... Liksom. Man vill ju vara med på ja, resan. Ja, dels är det bara liksom rent här, ja. matematiskt är det enklare att växa ja. snabbt och, och länge eh, när man är ett litet bolag. Sen finns det ju massa saker som motbevisar det med de här fantastiska fangbolagen och så där, som växer hur snabbt som helst men för mig är det små bolag. Och det är också för att, jag vill kunna förstå det. Jag vill kunna tränga igenom en hel resultaträkning och liksom se allting och förstå allting. Det måste vara ganska avgränsat och enkelt för att jag ska klara av det. Liksom. Ja. Uh, och också att det blir ju så mycket mer liksom, underanalyserat. För Det är det som mycket handlar om på aktiemarknaden. Att liksom, det kan vara ett bo fantastiskt bolag, men det är det väldigt, väldigt många som tittar på det, då kommer normalt sett priset vara mer korrekt för att fler har tänkt till och fler har räknat och fler har försökt sätta rätt pris. Men i ett litet bolag så kan det ju i perioder vara helt fel pris. Ja. Så ett små bolag, lönsamma bolag... Men, men sen är det, jag upplever ändå att det är en viss skillnad på ett market cap på 5 miljarder eller 500 miljoner. Alltså bara så där, 500 miljoner, där kan det vara väldigt få som har hittat den. Ja. Då kan det ju ta ganska lång tid innan någonting händer. Absolut. Är du, är, du med, är du villig att sitta den tiden? Ja, ja. Alltså Nej, men det där, där handlar det ju om att titta på, på, på bolagets prestation och inte aktiens prestation. Liksom. Ja. Uh, så att, så det, det tycker jag är skapligt tålamod att sitta i ett år eller två, även om det står still. Liksom. För Jag vet hur snabbt det kan gå och få, få sin avkastning. Liksom. Uh, men en grej, sådär, en, en nyckelgrej som jag tycker är förvånansvärt få ändå kanske verkar förstått, som, som jag tycker är en sån här nyckelkomponent att leta efter, det är ju spreaden mellan bruttomarginal och ebitmarginal. Alltså väldigt många tycker så här, ah, men “Det här är ett höglönsamt bolag, därför ska jag äga det”. Fast att redan ha en hög marginal, om den är nära bolagets peak margin- alltså den maximala marginal som du kan ha i den branschen eller med den affärsmodellen, då är ju en hög marginal inte per se Liksom bättre än en låg marginal, annat än att du kanske har lite större skydd för eh, om något händer, eller vad det nu är. Eller att det är ett bevis på att ja. bolaget har en, en komparativ fördel. Det, det du säger är egentligen, att så, höga bruttomarginaler med låga rörelsemarginaler. Det är ju fantastiskt när man hittar det. Och då får man se, för då, där har du ofta kanske en låg värdering. Och sen om du nu ser marginalerna stiger du får en operativ hävstång. Och kanske till och med en multipel ja, det, det, det kan vara precis tvärtom, att du har en hög värdering. För att okay, vissa då har ja. kanske förstått det här. Men, men så här, vill du hitta ett fantastiskt case, ja. då måste du ha en, en, en trestegsraket. Då måste du få tillväxt, ja. alltså topline-växer. Du måste få marginalexpansion. Det vill säga att du har den här spreaden. Det vill säga att du har en bruttomarginal på 65 men du har en rörelsemarginal på 5 Då vet du att gör det här bolaget är bra, så kommer andelen personalkostnader, operativa kostnader och så vidare, gå ner som andel av omsättningen över tid och ett sådant bolag kanske ska ha en, en marginal på 20 procent istället. Så då får du en marginalexpansion och i bästa fall så kanske du också får en multiplexpansion under, under den tiden. Ja. Men det räcker med två av tre. Eh, men får du alla så kan det bli fantastiskt. Men det där verkar, tycker jag, kanske en del har missat. Om man bara säger att ah, det här är ett fantastiskt bolag för de har en rörelsemarginal på 40 procent. Men om peak margin är 40 procent och de redan ligger på det då, då ser jag ju hellre att jag investerar när de har 20 i marginal och den resan finns kvar att göra. Liksom. Nej, men, jag, jag håller med. Den är så otroligt enkel och det är kanske är det som avskräcker många. Mm. Man tänker att det behöver vara lite mer komplext. Det är inte så lätt heller. Alltså det, det, är så här, det, det är klart att ett bolag som redan har hög ja. lönsamhet har ju bevisat sig på ett annat sätt. Men som sagt, vill du verkligen hitta eh, de här fantastiska casen? Eh, men, men jag kan tänka mig att för dig som Egenföretagare, mm. är det lättare att se det där? För att du, du själv kanske lever mer i resultaträkningen än en investerare som bara ser det. Ja men Det är möjligt. och, och där, där har ju min, liksom, mitt fokus alltid varit... Och det viktigaste för mig när jag tittar på nya bolag och nya case är ju affärsmodell. Det tycker jag också kanske är lite för lite fokus på. Alltså att förstå affärsgenereringen. Eh, väldigt många tittar på marknad, och konkurrensbild och sådana grejer. Liksom. Men jag vill ju försöka förstå. Och en affärsmodell är inte bara så, ah, men är det abonnemang eller är det eh, enskilda ordrar? Eller vad det, är. det är hela, liksom, för mig i alla fall, så är en affärsmodell hela distributionsapparaten. Hur säljer man? Hur paketerar man? Hur prissätter man? Vad har man för pricing power? Eh, finns det möjlighet att upsella befintliga kunder? Är det någon intäkter av återkommande karaktär? För att har, du förstått liksom, eh, har du förstått grunden i en affärsmodell så behöver du inte alltid förstå affären eller marknaden fullt ut. Till exempel medicinteknik. Jag är ju inte utbildad så att jag kan förstå eh, själva produkten. Ah, okay, men förstår yeah. jag affärsmodellen, så har jag kommit ganska långt. ofta. Vilket är ofta i praktiken att de har något litet patent eller licensierat? Det kan det. vara, men medicinteknik är ju... Liksom alltid Oftast då mindre patent och mer inarbetning. Okay. Medan biotech, när du ska ha nya läkemedel, då är det ju väldigt mycket att, att, att ha liksom Just godkännanden och patent. Men det jag menar lite var att det, bolagets affärsmodell är ju att liksom, så fort du väl får ut det här i sjukhusen eller på vårdcentralen så du kan du skala upp det ganska. mycket. Men Jag vill förstå. Var kommer det in? Vem är det som köper det? Vem är beslutsfattare? Alltså väldigt detaljfokuserad på liksom ah, okay. allt som är kring affärsmodellen. Ja. Är det, är det generellt sett medtech som du gillar? eller finns det liksom sån här Medtech tycker jag är en fantastisk liksom bransch. Och över åren så har jag absolut investerat i medtech-bolag. Eh, det har väldigt mycket att göra med att det är vitt skilt från biotech. som jag inte investerar i. Eh, och det handlar om att du har just då inarbetning. Alltså klinisk användning kommer väga väldigt, väldigt tungt, mm. och det är trögt åt båda håll. Det är trögt att komma in med en ny medicinteknisk produkt och det är också trögt att bli utkastad. För har den använts, så har den liksom klinisk track record. Ja. Eh, och det är höga bruttomarginaler och det är ofta fina affärsmodeller. Men sen så är mjukvara är ju det jag kan. Ja. Eh, tycker jag har varit svårare att hitta mjukvarubolag eh, på börsen. Jag är ju, det finns jag, ju många, men att de är för dyra då så att säga? Ja, det kan ha haft med det. Ja. Så, sånt som jag vill att investera i i alla fall. Eh, för jag är nordisk, jag, jag har inte vågat mig på att gå utanför Norden och det har mycket att göra med att, att träffa bolagsledningar att prata med mm. bolagsledningar är en komponent i min eh, analys Men du som ändå då, det här är lite intressant för du som ändå förstår eh, SAS-modellen, lever ju den i själva liksom så och allt annat lika, köpa klassiska lynch liksom, köpa P20 när mm. någonting växer 20% procent mm. är bättre allt annat lika än att köpa någonting som växer 10% ja. för P10 Ja så du kan ju ändå förstå hur mycket mjukvara skalbarheten är i det, men, men ändå så lockas det inte alltid? Nej, men det är det, det en bra. total ekvation som sagt. Ja. Det, det, värderingen ska vara rätt, det ska vara rätt kvalitet på intäkterna. Ja. Så att säga. Det ska vara rätt entreprenörer bakom och så vidare. Men, men jag har investerat i mjukvarubolag också. Ja. Men, men jag tyckte att det har varit svårare att hitta ja. investeringsbara alternativ där. Nej, men för, det är egentligen varför jag jag liksom hugger lite där för att jag tycker att det är så intressant. För ja. det, är, det känns som att det allmänna sentimentet kring SAS ja. har, det har liksom exploderat. Ja. Det, det är nästan som att bara för att någon säger SAS ja. så är det, då ska det vara 20 i P ytterligare mm. bara för det. Mm. Och någon, någon gång, förr eller senare, så måste det gå ihop. Det måste mm. vara ett rimligt pris. Mm. Det behöver inte vara billigt, men det kanske måste vara rimligt åtminstone. Mm. För vilken vinst. Till men det också. har ju att göra med att liksom det, det, det börsen älskar mer än någonting annat. I kontinuitet. Och När du har abonnemangsbaserade insekter, intäkter ja. så är det mycket enklare att få kontinuitet. Sen kan jag tycka att det är överdrivet ibland. För Det finns ja. fantastiska bolag som har samma kontinuitet fast de inte säljer på abonnemang. Och, och då finns det inget som gör abonnemangsintäkten mer värd än något annat. Det är ju kontinuiteten som du betalar för. Mm. Uh, så att, Det ska man ändå komma ihåg. Att det kan ju vända för ett SaaS-bolag också. Alltså många SaaS-bolag, som oss själva, vi har tre månaders uppsägningstid på alla våra tjänster. Skulle vi plötsligt börja slacka och göra dåliga grejer, då har jag ju tappat mycket kunder på kort tid. Och så säger du ”men det var ju SAS ju, det här, du ska ju ha samma intäkter varje år”. Men det är inte så det funkar. Liksom. Nej, nej. Du måste fortfarande vara grym. Du förstår äh, den inlåsningseffekten. Precis. Efter... Så att där ska man vara kanske lite mer, ja. om man till lite och just leta efter kontinuitet i tillväxten eller intäktsgenereringen snarare ja. än just att det är abonnemang men Okej, okay, okay, så lite medtech, kanske lite sån mjukvara, så men, men letar du deep value-case? Jag här... letar allt. Okay, jag ja. på Absolut allt. Men, men jag vill ha vissa typer av komponenter, så att ja. normalt sett är det liksom högre bruttomarginaler som, som, jag, som jag letar efter. För Annars så, så kan jag ju inte riktigt, eller väldigt sällan i alla fall, få den där marginalexpansionspotentialen. Eh, eh, och, och jag, jag, jag är skickligare på att analysera den typen av lite ja. mer liksom Uh, ja, men bolag som kan bli höglönsamma, om man säger så. Ja. Uh, sen kan det vara industribolag och det kan ibland vara tjänstebolag. och, och, och sådär. Så att jag har ingen, ingen preferens, utan det är mer att, att saker ska klaffa. När det skriker värde så är du köpsugen? Så är det. Ja. Men du pratar, du pratar mycket med ledning och, och, och bolaget. Och så där. Hur får man den kontakten? Får du den för att du liksom har de här som kunder i många bo, börsbolag? Eller? Nej, jag började göra det redan ja. när jag var en, en, du bara hör en riktig juni. Jag bara hör av mig. Ja. Och där måste man ju vara ödmjuk. Ibland har de inte tid. Och då ja. får man bara acceptera det. Och så får man gå på investerarprestationer istället och ställa frågor där eller ringa in på callsen och ställa frågor där. Och, och, och så där. så att man, man ska inte... liksom Ta för givet att de har tid för dig, men du ska i alla fall våga försöka. så, att, så Det har jag gjort sedan dag ett, skulle jag säga. sen Såklart, nu när man blir en lite större investerare och i vissa fall kanske känner en del folk i, i branschen och har medinvesterare och känner bolagsledningarna ibland, så, så, så blir det allt annat lika lite lättare. Ja. men det är ingen, Ja, och det är ingen skillnad. Jag gjorde precis samma process och strategi förut. Liksom. Ja. Hur mycket använder du Ägardata och liksom... För ni, holdings, jag tänker ändå det är en lite av en av flaggskeppsprodukterna. Mm. Ni sitter och använder... Ja. Du kollar rätt mycket på den datan, tänker jag. Ja, men det är klart, jag du, Dels du, inspireras jag av andra duktiga investerare. sådana som kanske inte alla tittar på, men namn som jag. Det kan vara enskilda fonder, det kan vara små institutioner, det kan vara små aktiebolag eller privatpersoner som, som jag tycker är superskickliga. Ja. kanske har en annan strategi än mig, men jag förstår lite hur de tänker och så kan jag liksom lägga pusslet utifrån vad de gillar för stunden. Och ja. och sådär. Eller använda det som bara liksom inspirationsuppslag? Och sen Exakt. Kan man få jobba vidare Exakt. Att jobba med. så Det är väl en, en stor komponent, att just ja. använda det som inspirationsuppslag. Men sen så kan det kan också vara flödesdrivet. Ponera att jag har hittat ett case eh, och bestämt mig för att köpa. Eh, då, och så ska jag köpa lite mer aktier, kanske, och så är det inte jättehög likviditet. Då använder jag vår plattform för att se okay, men vad tror jag här? Finns det sådana som är på väg ur? Eh, kan det komma ut något block? Som, som man skulle kunna kika på under närmsta tiden. Hur, hur kan du veta det? Hur kan du liksom... alltså det, är, det är samma som du analyserar trender i ett bolags att Du tittar på hur, de, hur ja, deras ägande sett ut över de senaste månaderna eller kvartalen. Har de börjat minska? Har de minskat något annat eller bara i det här? Eller, ja. och, och liksom för fonder är det ju ofta lite mer förutsägbart. Där kan du se lite med inflöden och utflöden och se när något innehav har blivit för stort. Sånt är ju fantastiskt. när du hittar ett bolag som, som har gått jättebra. Ja, och, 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 och De vill inte sälja, egentligen, men de måste sälja, för de är bakbundna ja. till sina, sina fondkriterier. Så Där är det utmärkt. Ja, men då kan jag ha lite is i magen. Då behöver jag inte liksom trycka in de här aktierna på, på, på en vecka, utan jag vet att de kommer behöva skala lite ja. över tid. Och så kan jag vänta in någon svag period. Eller något sånt kan, kan vi inte bara förklara lite för lyssnarna? För, för, Ägardata, det, mm. det, det är lite vagt när man säger det så där. Mm. För Generellt sett, de flesta när de kollar i årsredovisning eller kvartalsrapporter, då kanske det står så här, ”topp 10-ägarna”. Ja. Men ni kan ju få så mycket mer. Ja. För i Sverige är det ju publikt alla som äger 500 aktier eller fler i ett bolag. Så där kan ni plocka in. Sen kan ju ni, ni, ni plocka från alla möjliga ställen, eller? Ja, precis. 500 aktier eller mer är på, på juridiska personer. Ja. På privatpersoner så måste du äga över 0,1 av rösterna för att synas. Okay, ja. Men ja, väldigt mycket är publikt och väldigt mycket information finns att tillgå. Men det är brutalt komplext att göra något bra av det. Så Tittar du på våra till exempel large cap-ägarlistor i Sverige ja. så eh, behöver vi ibland 30 olika källor för att få ihop ägarlistan. Ja. Den sista, liksom, sista stora delen av jobbet kanske är bara för att förklara en, två, 3 procentenheter. Men det är ju sjukt viktigt för att få liksom trovärdigheten och legitimiteten. Så att Väldigt mycket är överlappande data och väldigt mycket ja, behöver du liksom korschecka. Och sådär. Men hur, hur landade vi här? Alltså För att ta ett privat bolag. Ja. De har ju 100 koll vilka som är deras aktieägare. Mm, Okej, okay, inte 100%, men, men i stor utsträckning. Mm. har de ju ganska, de, Du måste ju själv föra en egen aktiebok och så vidare. Mm. Mm. Hur landade vi i att man inte... För en del på bolag kanske inte vet då, exakt vilka de Hur kan det vara så? Eh, jättebra fråga. Eh, men det man kan börja med är att säga att Sverige är ju ett förgångsland i transparens. Tittar du på andra länder i Europa så, så vet de ingenting. i Nej. princip. Liksom, sådär. Eh, men men grunden i att du inte vet allt i om vi tittar på ett svenskt large cap-bolag är att eh, clearingapparaten, alltså det som, som, som jobbar i bakgrunden när du har köpt en aktie, så att du får den aktien du har köpt och så ger du pengar till, till den du har köpt av. Eh, det är liksom kontobaserat. Så, att, så att det är inte nödvändigtvis ägardata. Utan till exempel, om jag har en kapitalförsäkring här på Nordnet ja. då kommer ju mina aktier dyka in på kontot Nordnet, kapital, eller Nordnet Pension som det heter ja. och klumpas ihop med alla andra som äger det innehavet. Så Det är det som syns i clearingdatan. Och Det finns massor massa andra såna upplägg. Till exempel utländska institutioner de använder olika typer av custodians där de deponerar sina aktier. Och det är en rent administrativ åtgärd. Det är inte för att de vill gömma sig nödvändigtvis. Ja. Utan Det är så, så liksom clearing-apparaten ser ut. Så Det är en grund eh, i det. Sen har du ju de cut-off-nivåerna. Att mindre privatpersoner enligt gammal PULO-lagstiftning gör att man inte vill visa upp dem eller får visa upp dem. Eh, och massa olika typer av liksom, flaggningsregler, insynsregler och insynsregler och det andra med det tredje. Så att, så att, grunden till att det inte bara liksom är en lista ja. är att kontodata är inte är samma som ägardata. Sen har du liksom nummer två. att så här, ja, men Jag kanske äger... En fjärdedel av mina aktier via en kapitalförsäkring, en fjärdedel av mina aktier via mitt privata aktiebolag, en fjärdedel av mina aktier via ett aktiebolag som jag äger med tre andra och en fjärdedel av mina aktier privat. Just det. Och det måste ju vi göra något åt också. Ja. Så att vi har ju liksom nu ja, 15 plus personer som sitter och jobbar mer eller mindre heltid med att bara tvätta och analysera data för att försöka skapa transparens. För, ni, för då i, I det fallet, så kan ni få, det som är privat det är privat och är är 100% ägande. Men sen då, bolagets ägande, det kan, då får man liksom ta reda på hur mycket... Ja, och det är komplexitetsnivåerna ja. ökar även utöver det. Det kan vara liksom en fond som, ett fondbolag som har en specialfond som syns i den här datan och en hedgefond som syns i den datan. Och så har de flaggat och där har de tre olika underliggande fonder. så att Det är brutalt komplext att göra det här. Men har ni... 100 av ägarlistan? Det kan ni nej, inte vara heller nej, nej. nej, Titta på large cap. När, innan vi, vi ja. fanns så kanske du kunde förklara... Jag kommer inte ihåg snittsiffran, men jag, jag, när jag jobbade ännu tajtare med, med själva kvalitetssäkringen som jag gjorde i början ja. så kunde jag göra det här bättre. Men säg att det var 60 av kapitalet som du kunde förklara i ett svenskt large cap. 40 var okänt. <laughs> uh, och Nu har vi kanske fått ner det till att vi kan förklara 85, ibland 90 procent. Ja, okay. uh, så att vi har kunnat bidra med ganska mycket. och Det är framförallt att visa upp de här utländska institutionerna som äger, ja. som du tidigare inte såg alls. Just det. Shit, vad spännande det där är. Ja, det är... Alltså, man tänker att det är bara ägardata, Men det är skitspännande. Ja, ja, ja. där är du aldrig fullad liksom. Nej. Det är... Ja, det, det sen, är roligt. Det som investerare är man ju ändå intresserad. Man är nyfiken på hur tänker alla andra? Att någon äger en aktie betyder att de faktiskt har satsat pengar och har en mm. tro i det här. Eh, och Att de kanske ägde den, men inte längre gör det, betyder att den tron har skiftat. Jag, jag brukar ju dra det, att trött på ett sätt att dra gamla sportanalogier. Men, men när, när jag pratar med någon förvaltare så försöker jag sälja vårt system, Och så säger ja. de att ah, det är inte med i vår investeringsprofil att titta på, på andra, utan vi är fundamentala. och jag att ja. ah, det har jag all respekt för. Alltså, liksom 95 av, av, av din analys ska ju vara fundamental. Men, men så här, har du någonsin hört talas om en fotbollscoach som bara säger ”jag väljer ut min startelva” och that’s it? Om mm. och, och, och man hade fått tillgång till motståndarlagets playbook och se hur de hade spelat jag behöver inte kopiera, jag behöver inte tänka samma. med jag, jag hade ju tittat på det, eller hur? Ja, ja. Eh, och Då kan man säga att ja, det är inte är samma sak, för du har inte ett motståndarlag. Nej, det har man inte, men, men jag tror man måste vara så ödmjuk eh, för att inse att vad andra gör på börsen spelar roll på både kort och medellång sikt. och Fondbolag och institutioner i synnerhet påverkas av kort och medellång sikt ja. i form av utflöden och inflöden. Eh, där styr utbud och efterfrågan fortfarande. Ja. Eh, på lång sikt så kan du vara 100 procent fundamental. Men det finns inga investerare som bara är på lång sikt. Nästan. Alla kommer ja. någon gång påverkas av ett inflöde eller utflöde. Och då är det bra att ha, ha lite koll vad andra gör också. Och Hur tolkar du... Ja, men om vi tar insynspersoner. Mm. Eh, sälj och köp där. Hur mycket använder du det i din analys? Hur tolkar du det? Från alltså, fall till fall. Det är, samma sak. Det, går, det, det, det är inte så enkelt som att säga att den datapunkten är mm. eh, liksom, tolkningsbar åt del eller det hållet. Utan det beror på vilket bolag, vem är det, hur stor del av innehavet handlar det om. Ja. Eh, vart befinner de sig i livet? Hur länge har de jobbat? Så det kan verkligen vara noll eh, förklaringsvärde och det kan vara mm. väldigt, väldigt stort ja. signalvärde. Ja, men om, om en VD äger redan rätt mycket aktier, ah. dubbla det innehavet. Det, det, det är den där gamla klyschan liksom, ja. att, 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 att sälja kan betyda tusen saker och köpa betyder bara en sak. Det, det är en sanning med lite modifikation. För Vissa ja. företagsledare är också liksom, opportunister och gillar när ens aktier går upp och kan vilja liksom, spä på det lite. Aha, så här. Okay. så ja. ett köp kan ha sådana effekter. Men, men normalt sett så är det superintressant. Men det kan ju också vara det, det är något som, som inte många analyserar tycker jag. Att en av de där mest intressanta grejerna tycker jag, det är när du har en aktie som har gått brutalt starkt och så har du en företagsledning eller en styrelse som äger massa aktier och så har ingen sålt. Det kan jag tycka är nog så intressant. Du har inte sett någon transaktion. Nej. Men så här, du kan gissa dig till att det här är typ 98 procent av deras ekonomi som de har i det här bolaget och de har inte säkrat hem en del. Nej, de det, säger ju, det, ja, det säger nästan mer än att ja. VDX på eh, midcap bolag Y köper aktier för 2 miljoner kronor till, vilket är ja. jättemycket pengar. Men då, då, då kan jag tycka att det är liksom mer signalvärde i att en, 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 en vd som, som redan äger en massa aktier inte ja. har sålt. Ja. Va, vad är din upplevelse? Hur... Så här, företagsledare på börsen, och sådär. Yeah. är de medvetna om insynssignaler generellt sett? Samma sak där. Det är liksom jätteolika. Vissa lever bara i sin, sin egen värld och kanske har lite skog någonstans eller vad det nu det är och så bara säljer man lite aktier och struntar lite i vad som händer. och Vissa är jätteinvolverade liksom, och gillar att läsa vad som skrivs i sociala medier om, om deras bolag och aktier. Och sådär. Så att det är, ja. Och vill själva vara med och skriva. Ja. så Det, det är så allt med... med såna här, liksom, med analys i, i synnerhet och ägar data och flöden i synnerhet, eller i, i, i synnerhet äh, är Du kan inte Det finns inga enkla slutsatser. Du måste gå djupare och förstå mer bakgrund och sätta det i perspektiv. Ja. Generellt sett, är ju i det mesta i livet, ja. finns det inga superenkla slutsatser. Inga utan man behöver tänka till lite. Exakt. Det är lite jobbigt, men det är den bitra sanningen. Ja. Ja. Det är det som gör det kul också. Ja, så är det ju. Mm. Uh, finns det här för du har hållit på att investera på börsen i 16 år, mm. finns det någonting som du vet nu som du önskar att du visste då när du började? Det måste man ju göra sina misstag för att komma dit man är ja, så att säga. Ja, mm. Nej, det finns ju hur mycket som helst förstås, men en sån där grej som jag tycker är lite skönt att jag kommit över var att under mina första fem år, det var jag så här kollade USA stängde varje kväll och blev liksom skitstressad när det hade gått ner och så vidare. Ja, ja. Men jag har verkligen liksom landat i det här att vad en aktie kostar spelar ju egentligen bara roll den dagen du ska sälja. Så, att liksom så här indexrörelser påverkar mig mycket mindre. Med det sagt så skrev jag dagbok under de här coronadagarna för att försöka liksom analysera min psykologi i efterhand. Det var ju liksom supertufft ja. att se portföljen gå ner liksom var det nu 35-40 på kort tid. Liksom. Så, att, så att jag inte är inte immun på något sätt. Jag är i högsta grad dödlig. Ja. Men de här liksom vanliga fluktuationerna, de kan jag ta med mycket mer liksom ro. Och, och också det här att bara liksom grundförståelsen i att börsen är cyklisk. Ja. Det är nästan förvånande att folk blir så förvånade varje gång. Att säga, nu ska vi gå ner lite. ja, ja. Alltså börsen är cyklisk. Det kommer att gå upp och det kommer att gå ner. Ja. Ibland går vi upp i sju år och ner i ett, och ibland går vi upp i två år och ner. Alltså, ja, det ibland... Men det, Men det kommer, kommer vara cykliskt. Sentimentet kommer att skifta. Ibland är det super... Ja, och Det är okej. Okay, liksom. ja. det, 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 det är bättre att inte lägga tiden på det. Men i coronafallet, är börsen föll liksom 40 i mm. månad och mm. de flesta aktier och portföljer föll liknande... Mm. Då är det ändå lite så att okay, allting faller. Mm. Men när det har varit perioder, för det tänker jag med om du har en koncentrerad portfölj, du har haft perioder där börsen har gått ner 20-30%, mm. men index är upp mm. 10-15-20%. Nej, jag skojar. Ja. <laughs> nej, men det är klart ja. att ibland har man perioder där man är dålig. Liksom. Och det är ju frustrerande. Men, ja. det är, ju mest men är, är man dålig då? Absolut. Du har rätt. Det, det behöver inte vara att man är dålig. utan ja. Det kan vara att man har fel. De perioderna som, som jag har haft som har varit så, det har varit att jag har varit dålig. Okay. Uh, jag har liksom slarvat i något i case. Inte. Ja, absolut. Uh, men de där perioderna när din aktie inte rör sig, fast resten går starkt, det kan ju vara lite frustrerande, men där gäller det ju att ha just den här liksom convictionen som vi pratar om, en grundtro. Och då, då ska du ju med fördel se det som ett läge att kanske kunna köpa mer eller att få mer tid att analysera ännu djupare. Eller vad det nu är. Min, min psykologi funkar ofta så att i mitt huvud så är det liksom lite ett innehav åt gången som jag jobbar med i huvudet. Aha. Varje kväll när jag går och lägger mig så tänker jag igenom. Okej, okay, det funkar så. Det kanske kommer bli så det nästa kvartal. Det kommer vara lite så. Ja. Så det är liksom, jag har ett fokusbolag i portföljen hela tiden som jag liksom jobbar igenom. Varje dag eller? Nej. Ja, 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 jag ja. tänker ju på det varje dag. Absolut. Ja. Det... Jo, men ett bolag i taget nej, nej, varje dag? Nej, nej, nej. Det kan vara ett kvartal okay. som jag är väldigt fokuserad på det här innehavet ja. och pratar med bolaget och, och läser branschrapporter och det ena med det tredje. Ja. Så att jag liksom skiftar lite fokus i portföljen. Ibland måste vissa bara få ligga till sig. och Lugna ner sig lite, eller svalna av lite eller få, få komma i in, i, i mode, eller vad Det är med, liksom. så det är det... Ja, det, det jag försökte komma till lite är ju den här process versus outcome. Mm. Den, den är så sund och rationell i grunden, men så all, man, man blir så lurad av det. att Man mäter sig mot aktiekursen. Mm. Och tror att okay, bara för att aktiekursen har gått upp, så har jag gjort en bra process. Mm eller om den går ner, så har det varit en dålig process. Mm. Och det är inte ofta fallet. Nej. Utan Du kan inte bedöma din process efter kursen. Nej, men fördelen där är ju att min, min approach går ut på att när jag har liksom ja. analyserat klart, då gör jag alltid en superenkel... Alltså jag är sämst på Excel och har inga avancerade modeller. Men jag har en enkel liksom spreadsheet där jag har två år bakåt. Ibland kvartal, ibland inte kvartal, ibland helår. Ja. Och så kanske tre, år framåt, fyra år framåt. När du börjar prognostisera längre än fyra år, då bara hittar du ju på. Liksom. Ja, ja. Eh, men men så här, två, tre, fyra år framåt är bra att lägga grova prognoser. Eh, så det gör jag alltid. Mm. Och då kan jag alltid sätta ett motiverat värde. Så att jag, jag har ju en tillväxtantaganden för de kommande två, tre åren. Jag har marginalantaganden och då jag, de gör jag ofta. Liksom att Jag har en, en tro på bruttomarginalen. marginalen ska gå åt något håll. Eh, eller vara mm. Och så har jag en tro på de olika liksom rörelsekostnaderna som procent av omsättningen. Ja. För att liksom mer detaljerat än så behöver man inte göra det. Och Sen så blir det då en, en ebit-marginal över tid och så kan jag då titta, till exempel i börsdata på vad en historisk multipel har varit och så kan jag gissa vad en framtida multipel ska vara. Och så får jag ett, ett, ett enkelt värde. Vad borde den här aktien kosta om jag får rätt i min tro på det som ska hända? och Ibland så, så kan jag vara lite mer detaljerad och, och, och liksom prognostisera mm. en, enskilda segment, eller enskilda produkter, eller enskilda marknader eller vad det nu är. Ja. Så att jag har alltid liksom en, en kurs i mitt huvud på vad jag tycker att det här bolaget är värt på min investeringshorisont som ofta är 1-4 år. och det är, den, det är det enda jag förhåller mig till. Liksom. Ja. Så att, och hur utvärderar den löpande för Jag gillar den processen. Ja. Jag, jag, jag gör det själv ibland också. Börsdata har ju en fantastisk API-tjänst in i Excel. så ja. Du kan bara liksom få in historisk ja. data och sen kan man bara testa vad händer om du extrapolerar ut det. Exakt. Där. Det jag själv tänker då ofta är att ja, men okej, jag inser nu att det här är ju bara... Det kommer inte bli exakt de här siffrorna. Nej. för att Ingen kan någonsin prognostisera exakt vad som Nej. händer imorgon. Men it's a rough skiss, och så får man förhålla sig till det. Ja. Men när utvärderar du? Det? Utvärderar du varje, kvartal? varje kvartalsrapport. Ja. Så varje kvartalsrapport skruvar jag lite. Och Då blir ja. jag som alla andra är euforisk när bolaget har ja. jättefina tillväxtsiffror och så bara plötsligt ska jag skruva upp allt tio procentenheter och sen så nyktrar jag till. Efter någon månad så får jag skruva ner lite eller så ja. kommer en ny kvartalsrapport. Men efter varje kvartalsrapport. Egentligen, eller om det är stora nyheter, om det är något förvärv eller någonting. Ja. Så att det, det är bara den tiden jag lägger. Ja. Och Då får jag ju en, en, en ny bild. Och så kanske... Jag tycker att eh, någonting har hänt med branschen eller någonting gör att min förväntade multipel ska upp eller ner. Ja, då, då, då ändrar jag ju den också. Mm. Och Sen så, så är det ju bara liksom nuvarande kurs, alltså senast betalt, versus den. Ja. Eh, och, och Ju närmare du kommer den kursen, ju, ju liksom sämre blir din risk-reward. Eh, för Det är ju liksom kvoten mellan den risk du tar för att få en potentiell avkastning och i något läge så kommer du närmare att nej, men nu, nu finns det bättre saker att äga. Och, och då säljer man. Det vad inte uh, vara svårare så. Nej. Men vill du säl när säljer du? Det, säljer du hela eller säljer du skalar du ner kanske lite? sådär? är lite på... bättre på liksom ibland skala lite, men när jag skalar så kanske jag säljer en tredjedel av innehavet eller halva innehavet. Eller, eller sådär. Men det jag har gjort mest genom åren är att jag pålar av. Liksom. Ja. Antingen gillar jag det här och då äger jag full position. Eller så gillar jag det inte. Jag kan gilla bolaget, men jag gillar inte caset. Eh, och då säljer jag allt. Men, men jag har blivit lite bättre på att, att liksom avskala. Vad gör du med kassa? Sitter du med lite kassa eller är du full investerad? Historiskt har jag ofta suttit med kanske 10-20 kassa. För Jag gillar att vara opportunistisk när det dyker upp möjligheter. Och Jag gillar fortfarande den principen. Jag, jag, jag är fine med att de... Att jag inte får avkastning på de pengarna. Jag tror att det är... Men det växigt. kostar ju det ganska mycket. Ja, det kostar mig ganska mycket. Men jag så här, portföljteori och utebliven avkastning, det är helt fine för mig. Mycket är det liksom hur, vad som känns nice i magen. Ja. Och Jag tycker att det, det stressar mig nog oerhört om jag skulle vara verkligen fullinvesterad hela tiden. Om jag då hittar något nytt, då måste jag börja liksom tänka men vad ska jag ska sälja i, vad ska jag ska hyvla alltså så. så att, det, det, det har inget liksom portföljteoretisk grund, och jag vet att det säkert är dumt, men för mig, för att jag ska tycka att det är roligt att känna mig trygg så har jag ofta lite kassa. Och då är det helt rätt? Med det sagt så har jag, är jag ju numera mer fullinvesterad, för nu har vi liksom förmånen att kunna som ofta dela ut pengar från, från bolaget, så att jag får ju liksom ett, ett inflöde och de investerar oftast på börsen. Så att jag är mer fullinvesterad nu för tiden än vad jag varit historiskt. Ja, för historiskt sett då, nu vet jag inte när, när, när vi pratar tillbaka, men, men säg liksom 2018 när det kom en mm. dipp där eller coronakraschen. Mm. Har du haft disciplinen att också Liksom trycka in de där pengarna? Alltså, jag är inte så jätteduktig på det Nej. där. Liksom, att jag trycker in pengarna när det är någon dipp eller inte. Utan det handlar om när jag hittar case. Ja, alltså, okay. det, det, det kan vara helt okorrelerat. Jag kan inte ens säga vilket år jag hade de här liksom, enskilda casen. Men Nej. det man lär sig i en koncentrerad strategi är ju att det är ju bara så krast som att det är ett antal. Ibland kan du räkna på en hand och ibland två eh, idéer som du har lyckats syna, som, som har stått för en väldigt, väldigt stor del av din avkastning. Och Det tycker jag får vara okej, okay, om man är medveten om vad man gör. Det här är ingen strategi för alla. på något sätt. Men när du är beredd att lägga mycket tid och tycker att det är kul att nörda ner dig då, då tycker jag att en koncentrerad strategi är att föredra. Ja, för det är där man drömmer om som investerare, hitta de här 10-baggersen. Mm. Som, som, eller ännu många fler ex. Alltså det är helt strunt alltså, Ja, jo, men det, ja, det, ja, det man, man drömmer det. om det, men det så här, du ska ju drömma om den avkastningen. Min väg dit har jag, jag, tror aldrig, nej, jag har aldrig haft en 10-bagger. Däremot så har jag väldigt många gånger lyckats pricka 50 100 i vissa fall 300 ja. eh, Men tänk dig att om du gör 300 i någonting, och så, så säljer du där och så hittar du ett nytt bolag som du gör 200 i. Det blir ju liksom... Ja. Inte 500%, men typ. Det blir väldigt, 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 väldigt bra. Ja. Och det, Allt handlar ju om risk-reward. Allt handlar om ah, var ja, du ja. står vid varje given tidpunkt. Och Jag har inte kommit så långt i min invester investerarkarriär att jag klarar av att sitta igenom de här perioderna där du har dålig risk-rewarded för Det måste man nästan göra för att ja. sätta en 10 ja. Det kommer vara perioder där det är alldeles för dyrt eller där det inte ser bra ut. Eller vad det nu är. Du, du är ju rätt, eller du är rätt aktiv då. Om du inte det beror liksom. på vad man jämför med. men Säg att över de senaste tio åren så kanske min genomsnittliga innehavstid har varit... Ett år och sju månader? Så jag, har några case och, jag har haft några case som jag har hållit i liksom tre, två, tre år, och några som kanske har blivit en swing på nio månader. Liksom. Okay, yeah. Den är intressant. Jag gillar den, discipli, den disciplinära approachen, att hela tiden reflektera över risk-reward. Mm. När, du, när du upplever att det här caset, nu har den tagit ut ganska mycket, då säljer du hitta hittar nästa som har bättre risk-reward. Det är många som skulle argumentera mot det där, att så här löp linan ut, var lite mm. mer passiv mm. och så skulle du kunna kräma ut ytterligare några 200-300% procent. Och de där. som skulle säga det har ju i mångt och mycket rätt. Ja. Jag har sålt väldigt mycket alldeles för tidigt. Ja. Ja. Men återigen, det blir jag, jag blir har följt ändå. min strategi och jag har gjort det utifrån ett risk-reward perspektiv. Men man blir ju skickligare och skickligare på att våga se lite längre fram. Ja. För, det, för då är det ju så här Hur har du resonerat med att inte då ha, eller ha en portfölj med sig 20 stycken innehav? Där istället för att nu ha två stycken tre bägers så hade du kunnat ha fem stycken tre baggers, och det, hade kunnat väga upp det Återigen, alltså det såhär, det är den typen än. av portföljteori, eller vad jag får mest avkastning. Det är, det är inte det det handlar om för mig. Liksom. Det handlar om att jag ska tycka att det är jäkligt roligt på vägen ja. och känna mig trygg med det och, och, och sova bra om natten. Och Det jag har landat i, att då är det de här fem, sex innehaven. Shit, vi jag älskar det där. Alltså det är exakt vad det handlar om. Jag är, jag är total non-believer på liksom portföljteorier och allting sånt. utan Det handlar så extremt mycket mer om vad funkar för mig. Ja, ja absolut. Och det är så här, jag, jag har ju som fruktansvärd respekt för de som är duktiga på att skapa avkastning ja. på 30-40 innehav. Jag kan förstå ja. att det är skitkul. Ja. Det är en massa innehav som du kan följa. Och, men du behöver inte detaljkunna dem och du behöver inte nörda ner dig, utan du behöver vara bara på rätt nivå av kunskap. Jag har massa såna investerare som, som jag vet ja. är superduktiga. Och De kanske har en bättre vad det nu sharp-kvot, som jag inte ens vet hur man räknar fram. och det, ena med det tredje. Men så här, De tycker det är kul, och de är trygga med det. och De gillar det tänket. Ja. Eh, till exempel monster som jag grundade bolaget med, han, han har en lite bredare portfölj än mig, och Han har en lite annan strategi och är brutalt skicklig på det. Ja. Och det är väldigt ofta vi äger en del samma, men en, en hel del olika. Och, och, och Det är liksom hans väg till framgång. Ja. Eh, så så att, det måste ju vara kul på vägen. För mig har det aldrig liksom depån egentligen varit pengar, utan det är poäng. Liksom. Det, är, det är så här, eh, hur, hur, hur duktiga jag blir på, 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 på min grej. Så där, lite ja. Ja. Ja, men det, det är det man ska det, är det man brinner för. Att ja. liksom förstå bolag, analysera. Bara gamet av att få investera. Ja, exakt. Vägen Försäker. dit är ju fantastisk. Plötsligt ja. sitter du och så kan du supermycket om eh, flygindustrin, eller du kan supermycket om eh, Eh, någon supernördig VVS-grej, eller vad det nu är. Liksom. Ja. Eh, och, och Vad man har för nytta av det där vet jag inte, men det är ju kul. som Det är rätt allmänbildande, ah. ska säga. Det, det upplever jag i alla fall. Ah. Men, vilka investerare, levande eller historiska eller nuvarande, så här, har på, inspirerat dig? Eller så påverkat ditt sätt att tänka? Alltså, jag inte visst, det är lite så här två skolor. Jag har ju aldrig till exempel läst en investeringsbok. Nej. Någonsin. Oj, jag har... Ja, jag men det. Jag känner att jag har det lite kvar. och Jag säger inte att det är fel. på något sätt. Tvärtom så är det lite pinsamt att säga det. för Jag borde ju ha, jag hade ju säkert kunnat vara så mycket bättre om jag hade kunnat inspireras av andra. men För mig har det väldigt, väldigt mycket handlat om att jag, över åren hitta min egen grej och förstå vad jag kan. Liksom. så att Jag kommer nog göra det och läsa de där böckerna, men jag har inte gjort det än. Liksom. Så att där är jag inte bra. Jag kan, liksom, jag kan ingenting. Eh, så eh, utan För mig har det handlat om... att eh, liksom, enskilda privatpersoner som har eller enskilda förvaltare som har någon egenskap som jag avundas. Ja, men han är extremt bra på att hålla den typen av innehav när de blir för dyra. eller Hon är extremt duktig på att identifiera de här liksom hypergrowth growth bolagen supertid Hur jag om det? och liksom så här Små komponenter hos enskilda investerare som jag försöker baka in i, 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 i ja. min värld. Sen så har jag ett litet men bra nätverk av ett antal investerare som jag, som jag pratar med. Ja. Äh, så. Men, jag, är jätt, jag, jag tänker mig jättevärdefullt. Ja, ja, får absolut, man verkligen. feedbackar, du, du blir en bättre investerare, de blir bättre investerare. Man ja. tillsammans. Ja. Uh, men om ni fick, jag, jag gillar att läsa böcker jättemycket, mm. men det är bara för att det är liksom min grej. Jag, är så så här, jag tycker att det är kul, jag är och det avslappnande. Ja. Uh, gillar du inte att läsa? så att säga Jag är lite så... När jag... På semester en längre tid, då kan jag hitta ja. ron och verksamheten när jag läser. läsa. Men tyvärr så blir det så att den lästiden jag har är ju kvartalsrapporter årsredovisningar ja. och årsredovisningar. Men däremot har jag börjat lyssna en del, så poddar och sånt, det är där, där konsumerar jag en hel del. Okay. Okay. Men jag ska, när jag blir lite äldre och mognare, så ska jag läsa <laughs> mer. Jag lovar. <laughs> ja, du, du, säg till då, så kan jag rekommendera en hel Tack. del böcker. Jag hör av mig. Uh, jättebra. Du, uh, vi har snackat i ett bra tag här. Vi har pratat mycket investeringar och sådär, men jag vet att uh, lite sådär aktuellt är ju Söder Sportfiske. Mm. Ja, där får jag ju faktiskt ett publikt innehav på börsen som, som man kommer, kommer, yep. kommer veta att jag äger. Annars så pratar jag som sagt inte så mycket om, om portföljen. Men det är, Eh, återigen, eh, som jag försöker göra det mesta i mitt liv, att det är liksom, eh, passion blandat med eh, jobb. Så att, eh, vid sidan om aktier så är sportfiske min, min stora stora passion. Ja. Och jag var eh, stamkund på en butik på Hornsgatan som hette södra Sportfiske och började se att det var två entreprenörer som drev det här extremt eh, skickligt. Eh, lönsam tillväxt. Eh, och började tjata på dem för ett antal år sedan 6–7 år sedan att jag ville investera. Och Så fick jag investera då för drygt tre år sedan tillsammans med Right Venture som är superduktiga på e-handel, som inte jag kunde så mycket om. Och så har vi Under den tiden utvecklat bolaget rätt mycket eh, och dessutom fått en jätteskjuts förra året då både fisket och e-handeln fick en, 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 en jättefart. så, att säga. så att, eh, Det bolaget tar vi till börsen nu. Eh, dels för att grundarna ska få en chans att, att göra en, en delexit och säkra upp att de kan i bästa fall jobba det här, med det här resten av sina liv. Eh, för Det, det är liksom deras passion deras livsstil samtidigt som de säkrar hem sin ekonomi. Eh, det, det är så eh, Och så, så tror vi samtidigt att det är väldigt, väldigt bra för bolaget. Mig veteligen blir det det enda liksom, helt renodlade sportfiskebolaget på börsen i mer eller mindre Europa. Det finns några stycken där det är mycket fiske, eller så här, en del. Men det här blir verkligen renodlat fiske. och det man gör är det... Det kommer från en butik, då, men det är mm. framför allt e-handel. Ja, E-handeln är 83 ja. av omsättningen och ja. var det 2020. Och det är fiskutrustning. Det? Precis. fiskutrustning, men eh, väldigt, väldigt nischad e-handel eh, som gör att du behöver vara väldigt väldigt kunnig. Så Det är ganska svårt för generalisterna att slå sig in på, på den här eh, marknaden. för Det är extremt nystrivet, det är extremt sortimentsstyrt. Söder Sportfiske är liksom ett varumärke i sig. Vi säljer ju liksom kepsar där det står sportfiske som folk köper och, och mm. har på sig. Och det kanske inte, är ett, eh, inte sport eller någon annan gör som är mer än en, en generalist. Så att väldigt mycket eh, specialistkunskap krävs för att ha rätt grejer på hyllorna och sälja. Eh, vi har också en, en, en andel egna produkter. Jag började med det för ett antal år sedan och det uppe i knappt 6 av omsättningen. Eh, vi satsar väldigt mycket på internationell e-handel, försöker ta en position i, i, i hela Europa. Uh, och även att bygga varumärken genom egna Youtube-produktioner och, och influencer-nätverk liksom, av duktiga sportfiskare och sådär. Mm. så Så det är väldigt liksom, dynamisk och, och komplicerad värld att ägna sig åt e-handel i. Men samtidigt väldigt attraktivt med returgrader på 1,5 procent versus kanske retail som har 40-50 i vissa fall. Ja. Uh, så det är andra grejer du behöver vara bra på. Liksom. Men är det, nu blottar jag min okunskap kring mm. fiske generellt sett, sådär, men är det inte är vissa produkter större? Liksom lite skrymmande att skicka och så, eller? Är det... Så är det. Liksom lådor, hovar och, och spön och så där är lite jobbigt att skicka. Men, men, men totalt sett så passar det extremt bra för, för, för e-handel, kan man säga. Och det är framförallt de, de låga returgraderna och, och kravet på ett så extremt stort och brett sortiment. Jag tror vi har nu 35 000 artiklar i, i lager. Och det blir ju tyvärr då på många sätt svårt för en, en butik på hörnet att ha det. Och När sportfisket blir så extremt nyhetsstyrt så, så kan det vara att just den här lilla toppåtergrodan var het förra året men nu vill ingen köpa den. Och Då, då gäller det att ha koll. liksom. <laughs> Jag hör hur nördig du är bitet. Ja. Så att, eh, kul, kul att höra. Det ska bli mm. spännande att följa det här bolaget. Det du sitter ju i styrelsen, men det låter som att du är ganska aktiv. Eh, ja, jag har varit aktiv. Väldigt, väldigt aktiv fram till nu och kommer nog fortsätta vara ganska aktiv. Dels för att jag tycker att det är fruktansvärt kul och så lär jag mig massa och jobba strategiskt också. Ja. Så att, eh, Jag är relativt stor ägare. Jag kommer fortsätta vara så. Säljer inga aktier i, i, i IPO och har lockat på ett år. Eh, och, eh, vi har ganska stora ambitioner för det här ja. bolaget. Spännande. Mm. Och det är första bolaget du tar till börsen. Mm. Men kanske inte sista, eller? Vi får se. Det är ja. jättesmickrande när vi får frågan med, med modular finance, då, som ja. jag antar att du tänker på. Vi har ju kommit en bit nu och det har blivit ett, ett skapligt stort bolag. Måns och jag har ju ynnesten att äga en väldigt stor del av bolaget fortfarande, för vi, vi knappt har knappt tagit in några pengar. och det, det ger oss ju också valmöjligheter vad, vad vi vill göra framåt. så att, ja. Vi tar ett år i taget, får vi se. Spännande. Ja. Du, jag ska inte pressa dig mer. Peter. Det var ett stort, stort nöje att få ha dig här i podden och snacka investeringar. Stort tack för att jag fick komma. Ja. Och Till er lyssnare, jag är fullt övertygad om att ni har kunnat plocka med er några nuggets av visdom. Tack för att ni har lyssnat. Vi ses och hörs igen.